Alltså det var så mycket konsoler inne på webbhallen Sickla. Och samtidigt som jag hämtade PlayStation så var det nog en 4-5 pers där hämtade sina. Det stod konsoler överallt. Gick ut med den där, ingen påse, bara känner jag att jag kommer bli rånad nu. Nej, men det gick bra, så nu har jag den i bilen. Nu ska vi hem, unboxa. Se hur den funkar. Jag är så exalterad, vi hörs. Kör en liten unboxing, PlayStation 5. Har precis hämtat den. Nice. Tog ett headset också. Vi börjar med PlayStation 1. Man vill köra en snabb unboxing så att man kan spela lite. Då ska vi se. Jag har ju unboxat några PS4 va? Och jag tänker att det blir väldigt mycket plast. Så det blir intressant. Ut den lådan. Öppna den kartongen. Jaha. Tanken att han ska stå upp då. Vi fick det att lägga ner. Så, nu ska vi stiga. Handkontroll. Nice. Nya PS5 handkontrollen. Åh, den känns nice. Massor med diskussionsböcker. Laddkabel. Mina skräp. USB-C. Jaha, de kör USB-C nu. Det var smart. Sådana kablar har man ju väldigt många av. Vad är det här då? Ingen aning. Är det en... Jaha, det måste vara ett ställ till PlayStation. Sweet! En till HDMI-kabel. Nu ska vi se här. Mina skräp. Det här ser ut som att det skulle kunna vara konsolen. Yes, yes. Fan vad tung den var. Helvete. Mer skräp. Herregud, den här var jättetung. Så här ser den alltså ut. Jag trodde att den skulle vara vit. Den är ljusgrå. Nu ska vi kolla här. USB-C, USB-A. Här framsidan, on-knappen. För skiva. Alltså, den är riktigt tung. Baksidan, ström, HDMI, nätverkskabel. Två USB-A. Där är ingen aning, ser ut som ett låsuttag. Fan vad sweet. Unboxing done. Jaha, det var en snabb unboxing. Jag har ställt in allting. Självklart så ska man ju ladda ner spelen. Det tar ju 100 år. Uppdatera PlayStation 1. Ligger ner. Det ligger på ett stativ. Man kan stå, ställa upp eller lägga ner. Väldigt nice. USB-C-uttag. Vanligt uttag. Två USB-A. Vanliga på baksidan. Och diverse. Känns nice. Det tar lite tid att ladda ner spelen. Tråkig unboxing, men det är ändå en unboxing. Köp PlayStation 1 om ni får.